Kolla, den äckliga horan ligger där hela tiden! Fan! Ja, den får du inte, Tim. Men vad fan också! Alltså, jag hatar detta, jag måste jävla arg nu! Fan också, jävla jo! Ta honom, alltså tar han mig istället. Åh, för helvete. Ja, men i fan rent vad de kan teamkilla en. Ja, men samma... Oh! Akta dig, ditt tjock huvud. För helvete. Kolla, han ligger där fortfarande! Är du här? Nej, så fan kör han över mig! Oj, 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 vem kör den bilen? Där satt den! Är det konstigt att man längtar bort någon gång? Och så har jag myggor på armarna hela tiden! Ah, kill the action. Hur fan kan en tank välta?